Där ska. Den. Jag ska se. Det är alltså. En återkomst, ja. Se om jag har. Den här ska överst. Det här är när vi kom tillbaks. En slags bitter, sorgsen stämning när jag kom tillbaks från USA när det var där. Ett år. Och levt en slags, ändå en slags ungkarlsliv inom din familj, med din familj som en slags släkt. Så satt i stämningen precis när jag kom tillbaka till lägenheten, där det då varit inbrott och allt i man bytte iväg alla saker. Det är en kollektivlägenhet där ingen längre bor kvar. Alla har övergett det här kollektivet. Jag är den enda som är kvar. Och jag känner då att jag har blivit kvar i en underlig ungkarlstillvaro som jag hade tänkt att jag skulle lämna. 14 år tidigare hade jag börjat i min första lägenhet och tänkt att nu skulle mitt vuxenliv börja, ett slags moget liv. Och sen hade jag bara fortsatt att flacka runt i ett slags bohemliv, en slags underligt fritt liv. Som egentligen inte var någon innebar någon frihet. Så att det här är slutet egentligen på det som jag kallar Waldorf Astoria, alltså i USA, när jag plötsligt bestämmer mig för att åka hem till Sverige igen. Och lämna USA, då har jag varit där i nästan ett år alltså. I ett streck. Och nästan glömt svenskan. Släppt alla kontakter med Sverige. Och på något sätt var det som att man skulle ha kunnat bli kvar. Jag hade något jobb som väntade sig och åkte hem då. En pulshandling bara till att jag skulle iväg. Fick en slags panik. Och skulle hem. Och ångrar mig väldigt när jag kommer hem. Och den här väldigt bittra stämningen då. Att jag inte har kommit till fläcken. Utan i 14 år stod kvar på punkt 0 efter 14 år alltså. Jag började på något som kallades Långholmsgatan då. 14 år tidigare. Då jag hade stora förväntningar på vad livet skulle innebära. Och vad jag skulle göra. Så att det är det som jag kallar återkomsten här. Nu skulle jag bli vuxen. Jag lämnade barnska bohemiska bakom mig. Jag började analys. Jag började på ett jobb på tv då. Jag började jobba där och jag skulle försörja mig, kunna bekosta analysen. Jag skulle leva strukturerat, regelbundet, ha en slags ram eller form för mitt liv. Och det hade varit så kaotiskt, tyckte jag innan.